Sverige. Vi fick höra nyheten om att Ibbe från Hultsfred tyvärr måste lämna landet. Det finns folk som kommer till landet och inte gör någon nytta. Och här har vi en fin ung kille som ska visas ut. Hjälp oss samla in namn. Låt Ibbe stanna. Låt Ibbe stanna. Tack Sverige för all vacker som finns att se. Tack Sverige, du har fått mig att kunna leva. Namninsamlingen finns på beskrivningen. Sprid länken och videon. Låt Ibbe stanna. Låt Ibbe stanna! Låt Ibbe stanna. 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 Låt Ibbe stanna.